Hej och välkomna. Idag ska vi ta en titt på Sigrid Sjöman och några av hennes målningar. Sigrid Sjöman hade ett väldigt exceptionellt liv. Hon blev 101 år gammal och han upplevde väldigt mycket under sitt långa liv. Hon var verksam som konstnär i 70 år och som konstkritiker i 30 år. Hon gifte sig aldrig men fick en dotter och var då alltså en ensamförsörjande mor. Och det inverkade då mycket på hennes konstnärskap i och med att hon var tvungen då att försörja inte bara sig själv utan också sin dotter. Efter att hon pensionerat sig från sitt kritikerarbete tog hon upp penseln igen och fortsatte måla som om det inte skulle ha varit något avbrott. Och hon var väldigt produktiv långt in på sina sista år. Hon deltog oftast i olika grupputställningar men hade även några egna utställningar. Sin första särutställning hade hon som 86 år gammal. Här har vi några målningar av henne från Medelhavsregionen. Villa Aurelia från 1953 från Rom. Och nedanför den ensam poppel Manton från 1949. Hon målade väldigt mycket i Medelhavsregionen. Hon vistades långa tider både i södra Frankrike och Italien. Och i hennes målningar är det framförallt det här medelhavsljuset och de här färgerna, speciellt den gröna färgen som är det speciella. För henne var konst gestaltad känsla och det var det hon ville förmedla med sina målningar. Hon använde palettkniv i många av de här målningarna och det är en teknik som man kan se i båda de här dukarna här. Hennes signatur finns här, ett dubbelt S inom en liten ring och samma där på Villa Aurelia. Det var hennes signatur, färgen varierade, ofta var den röd men det var hennes signatur i väldigt många år.